Jessica! Den jagar dig! Zoom! Jag vet att du älskar den! Nej, det är nytt. Jag tycker om min humpa så mycket så att du måste ta med den. Ja. Och solskenet tycker också om dig för den typ så här tog bort ditt ansikte sådär. Va? Solskenet, du vet när den så. Ja. Ja. Det försvann typ så här i solskenet. Åh! Oh. Va? Va? Du petade dig, eller inte petade dig, du gjorde typ så. Jag ville bara driva lite. Nu går hon och tror att du går pilla mig i röven också. Nej, jag sa fel. I got it on film, you can't say nothing. Jag ska göra det gott på någonting idag. Lyckopiller.